alla turneringar har ju ett stort affischnamn som man säljer och visar upp på affischerna, och det är i RC Hotel Open. Det är naturligtvis överlägsen Sverigeettan Elias Ymer. Hur känns det att vara affischnamn och publikdragare? Ja, jag tror jag har lärt mig en del från Båstad. Båstad var första gången jag var det, och det var en erfarenhet som jag lärde mig mycket av, och jag hoppas kunna göra det bättre här i Jönköping faktiskt. Det är inte många tillfällen vi får se dig på hemmaplan. Det är Båstad, Stockholm och så nu challengen här. Och du spelade inte Stockholm Open i höstas, så det är sedan förra sommaren. Har du längtat hem själv och få visa upp dig? Ja, självklart. Det är kul att spela Davis Cup-matcher hemma, och självklart Båstad och Stockholm. Jättefina turneringar, och som jag sa, så jag hoppas jag har lärt mig en läxa från Båstad när man måste njuta av att vara affischnamn. Liksom. Det är inte så många som får vara, och man måste, ja, som jag sa, njuta av det. Och vi har varit lite oroliga här, för du har varit influensasjuk, du har inte tävlat på en månad, varit däckad, och du berättade alldeles nyss på presskonferensen att du svimmade en natt. Berätta. Ja, onsdagen när vi skulle träna på natten, men mådde dåligt hela natten, och jag gick på toa och sen boom, svimmade liksom. Så det var då vi insåg att shit, Davis Cup och Frankrike-tävlingen är i fara. Och det här var också i fara, eller? Ja, självklart. Jag ger ett försök här liksom, men nu säger läkarna att det är okej att träna, men man måste hålla ständig kontakt med läkarna liksom. Hur mycket har du tränat? Jag började träna i måndags, och ja, det känns helt okej liksom. Jag försöker hitta tillbaka till tempot, men alltså, jag kommer inte sätta värsta förväntningen här, men jag kommer göra mitt bästa, för mentalt känner jag mig fräsch faktiskt. Jag såg dig mot Jürgens Hopp i morse på förmiddagsträningarna. Efter några långa bolldueller så var det tung andhämtning. Var det sviten av flunsan? Alltså, självklart, det är ju, man borde inte bli trött när det är inomhus liksom. Det är inte grus vi spelar på, men självklart, den timmen var rätt tuff. Den var tuff med Jürgen, och vi körde lite hörn, så. Men jag måste testa det, och om det går dåligt så går det dåligt liksom. Men jag vill ge ett försök på hemmaplan. Senast var en challenger i Sverige, då var du inte född. Du föddes året efter, men då var i Salkhallen det gick i alla fall. Hur viktigt är det att ha såna här tävlingar på hemmaplan? Jo, fantastiskt liksom. Jag älskar att spela hemma, och det är en challenger också. Det är en stor turnering faktiskt. Den är jättetuff. Jag är inte sidad i den här tävlingen som jag brukar vara i många challengers. Och bara stor cred till Martin att han fixade så bra startfält. Turneringen är grym, och jag är imponerad. Lite kort. Året har gått 2 månader, nu lite drygt. Det var värmeslag i Australian Open, influensa här. Kunde börjat bättre. Vad kan man ta för positivt med sig från det? Positivt tar jag med mig att jag spelade jättebra i Montpellier. ATP kvalade in i min första ATP-turnering faktiskt. Jag har ju kvalat in i Grand Slamen, men i en ATP. Och det är ju sen där att man blir sjuk, det kan jag inte göra något åt. Och Australien, body cramp, men jag jobbar på liksom. Jag hoppas att det kommer släppa loss liksom på gruset snart, och det är snart utomhussäsong. Och ni som absolut inte vill missa Elias Ymers första match här i Challenger i Jönköping, ni kommer på onsdag, eller hur? Då går du in. Ja, onsdag eftermiddag hoppas jag. Onsdag eftermiddag, välkomna då. Lycka till.